Varmt välkomna till Philadelphia kyrkans gudstjänst denna fantastiska söndag. Extra välkommen till dig som har klickat in här för första gången. Om du gillar det du ser och vill följa oss så vill jag rekommendera att prenumerera. Du hittar knappen här nedan. Vi saknar ju att se er alla, men ett sätt att få märka att ni finns där bakom skärmarna är ju om ni skriver i var ni befinner er. Och det kan du göra i chatten här intill. Ett annat sätt att ses är vårt kyrkkaffe som är direkt efter gudstjänsten. Länken hittar du här nedan och du är så välkommen dit. Nu börjar gudstjänsten. Du är den högsta. Du är den högsta. Du är den största. Du regerar över jord och himmel. Du som öppnar våra ögon så vi ser den nåd som du vill ge oss. Ingen annan är som du. Herre, vi vill ge dig ära. Herre, vi vill ge dig ära, ge dig all vår lovsång. Älska dig som älskat oss först. Vi vill lyfta våra händer, fyllda av beundran. Älska dig som älskar oss. Du är sanning. Du är livet, du är kärleken som övervinner. Du som räddar och befriar, du som ger oss hopp för nya dagar. Ingen annan är som du. Älska dig som älskat oss först. Vi vill lyfta våra händer, fyllda av beundran. Älska dig som älskar oss. Älska dig som älskat oss först. Vi vill lyfta våra händer, fyllda av beundran. Älska dig som älskar oss. Herre, vi vill ge dig ära, ge dig all vår lovsång. Älska dig som älskat oss först. Vi vill lyfta våra händer, fyllda av beundran. Älska dig som älskar oss. Du som älskar oss. Du som älskar oss. Du
som älskar, ja, du som älskar oss. Jesus, vi tackar dig den här förmiddagen för din kärlek. Vi tackar dig för att vi får vakna upp till en ny dag och veta att vi är älskade utav dig. Den här förmiddagen så sjunger vi till din ära. Vi tackar dig för den du är, för din enorma godhet som du visar mot oss. Tack Jesus. Jag älskar dig, för din nåd ska aldrig svika. Alla dagar är jag bunden i din hand. Från den stunden när jag vaknar tills jag lägger mig igen vill jag sjunga om din godhet, min Gud. Du har alltid varit trofast. Du har alltid varit trofast. Du har alltid varit god, så god. Så länge jag har kraft att andas ska jag sjunga om din godhet, min Gud. Din milda röst, din milda röst, den har lett mig genom elden. Men natten för var du ändå alltid nära. Du är min gode fader, du är min bästa vän. Och jag har levt i din godhet. Det har varit lite speciellt under den här våren och början av den här sommaren. Det är ju att så mycket är annorlunda på grund av den pandemin vi är i. Och samtidigt är det så mycket som är precis som vanligt. Nu är det sommarlovsvecka där de flesta kanske tar studenten eller slutar skolan som har gått till skolan. Och även om vi inte ser några flak åka runt med massa studenter som vi brukar i Stockholm så tar man ju ändå studenten. Och även om skolavslutningarna inte är som de brukar så tar ju ändå barnen liksom skolavslutning. Och så är det med de här gudstjänsterna också. Även om allt är annorlunda så har vi fortsatt fira gudstjänst fast på ett lite annorlunda sätt.
Och så är det ju i våra liv också. Även om mycket är annorlunda så är det mycket som faktiskt fortsätter på samma sätt. Med utmaningar, kanske i våra relationer, med hälsan eller ekonomin. Och ni har ju skickat in så många bönämnen under den här våren. Hundratals. Och vi ska lyfta några av dem nu. Josef, du ska leda oss i bön. Jag tänker att vi ska ha en stund nu av bönen. Du också, vart du än befinner dig, kan inkluderas i den här bönen. Så var med och be nu för det vi ska be. Herre, jag tackar dig att du är densamme. Oavsett om saker är de samma ibland eller olika, så är du alltid densamme, Herre. Jag vill börja med att be för den här tiden som vi är i. I det som plågar hela vår värld, Herre, med den här pandemin som finns, med sjukdomen som härjar, med fattigdom och sjukdom och död, Herre. Jag ber bara att du bara kommer med din vishet i den här tiden som vi befinner oss i nu. Till myndigheter, till forskare, till läkare, Herre. Vi ber bara och ropar till dig, Herre. Och så ber vi för det andra hemska som händer här, Jesus. Där människor delas upp i olika klasser, i olika fack, Herre Jesus. Herre, jag ber bara om allas lika värde, Herre. I det ditt ord säger att alla tillhör dig och att vi tillhör din familj, Herre Jesus. Jag ber bara att den kärleken bara ska få spridas runt om genom hela vår värld, Herre Jesus. Så ber jag för vårt land, Herre. Jag ber om din vishet i det vi står i just nu. Och så ber jag för våra vänner som har skickat in de här böneämnena, Herre Jesus. Herre, nu vill jag tillsammans med alla bakom skärmen här be till dig, Herre Jesus, för de här situationerna. Herre, det ser den här mannen som har fått cancer, Herre Jesus. Herre, jag ber bara att få lyfta han inför dig, Herre Jesus. Och att du förbarmar dig, Herre Jesus. Du ser det här paret, Herre Jesus, som har problem med att få barn. Herre, jag ber bara att få lyfta dem inför dina ögon, Herre Jesus. Så ber jag också för personer som har blivit av med jobb. Herre, du vet att det är många i vårt land som har gjort det, Herre. Och så ber jag för människor som är i depression just nu. Herre, kom med ditt ljus, Herre Jesus, där mörker är. Kom med din vägledning, Herre Jesus, där vilsenhet finns, Herre Jesus. Och så ber jag för det vi gör, Herre. Jag ber för vårt smashläger som kommer vara här i sommaren. Jag ber bara att vi får göra ditt ljus, Herre Jesus, för våra barn. Att få bara visa dem vägen i deras unga ålder. Så ber jag för den här gudstjänsten, för alla människor som finns bakom skärmarna. Du vet allas bönämnen, allas tankar och allas hjärtan. Herre, nu lägger jag det inför dina barmhärtiga, goda, kärleksfulla händer. Amen. Amen. När du är på plats i gudstjänsten, Josef, så brukar det handla om antingen smågrupper som du ansvarar för här i Philadelphia eller det sociala arbetet. Mm. Och idag tänkte jag att vi skulle bara prata lite kort om det sociala arbetet. Vi har ju ett ganska stort arbete och ganska flexibelt. Vi hjälper hemlösa, vi delar ut mat till de som inte har råd att köpa egen matkasse. Och sen har vi ett ganska stort arbete i Akalla som vi initierade för några år sedan och som växer fram. Där vi har en folkhögskola på plats nu, vi har läxläsning, vi har fotbollsturnering och annat. Men, och vi brukar ju berätta om mycket av det vi gör, men om du bara skulle säga lite till, vad ska man säga, varför vi gör det vi gör. Det är så lätt att vi bara presenterar vad vi gör, men kan inte du komma lite till kärnan, varför gör vi det vi gör? Men det är en av de största anledningarna varför jag valt att jobba med det här också. Och det är lite kopplat till den predikan du gjorde för 2 veckor sedan på pingstdagen. När pingstdagen kom så fick alla möta Guds kärlek inombords. Och då började de prata samma språk. Människor började förstå varandra. Och det jag har fått uppleva, även om jag kommer från en annan bakgrund, så möter jag människor i vår församling som har gjort samma upplevelse. Så märker jag att vi hör ihop. Att vi hör tillsammans. Och det är en konsekvens av den kärleken är faktiskt att man börjar bry sig om andra människor. Och det har vi gjort i vår kyrka i många år. Men också runt om i världen, men också för vår stad. Och det är andras angelägenheter. Det är vår sak också, känner vi. Att vi får möta andra människor och deras behov, vår stads behov. Och det har vi liksom haft lite fokus på det här året. Att vi ska möta människor från olika kulturer. Även om jag är från olika kulturer så har vi alla samma behov. Mm. Jag tänker att alla har behov av trygghet. Alla har behov av kärlek, av vänskap. Av välbefinnande, att få göra någonting med sitt liv. Och det tänker vi vara med och göra för människor ute i Stockholm. Mm. Ja, de allmänmänskliga behoven beror inte på om man är rom eller från Småland. Mm. Eller om man liksom har föräldrar från ett annat land eller inte. Utan de är helt allmänmänskliga som du säger. Men Josef, vad ser du fram emot? Nu kommer vi till sommaren och så blickar vi ändå mot hösten lite. Vad tycker du är mest spännande med arbetet i Akalla?
Ja, men jag ser faktiskt mötet med alla de här fantastiska människorna. Att få möta dem, skapa relationer och faktiskt betyda någonting för andra människor. Och att de får betyda någonting för oss. Jag tänker att få sprida den här kärleken jag själv har fått möta vidare. Och jag tänker att det gör liksom goda ringar på vattnet så att det sprider sig vidare. Och jag tänker att det ser jag verkligen fram emot. I Philadelphia så brukar vi säga att vi har en stark tro. Och jag tänker att den tron, den består av två tro. Det blir tro framförallt på Gud. Och sen tror vi på människor. Oavsett bakgrund, oavsett förutsättningar så tror vi det bästa om människor. Och därför vill vi också göra en insats i Akalla. Vi ska strax göra en insamling till vårt arbete i Stockholm. Och bland annat till det vi gör i Akalla med folkhögskola, med läxläsning och allt du kan få vara med och ge. Men innan det, kan inte du bara be en bön för allt det vi gör? Herre, jag tackar dig för din kärlek och godhet som har berört våra hjärtan, Herre. Att vi bara känner att vi hör ihop, Herre. Herre, jag ber om extra kraft för det här arbetet som vi gör just nu i Stockholm, jag och alla, Herre. Och jag ber att du fyller på extra mycket så att vi kan få ge till andra människor, Herre Jesus. Jag ber bara om att du håller det här arbetet i din hand, Herre. Och låt oss vara till din förfogande, Herre Jesus, för vad du har planerat, Herre. Tack Jesus att vi får vara med om det här. I Jesu namn ber jag. Amen. Tack Josef. Som jag inledde med så är ju allt lite annorlunda. Särskilt det här med skolavslutningen. Ni kanske har barn där hemma och så fick man inte hänga med hela familjen och kolla och sådär. Men nu till insamlingen så har vi ett litet, vad ska man säga, skolavslutningsbidrag. Det är fredagskören som kommer framföra Den blomstertid nu kommer. Och det finns väl få saker som är så mycket skolavslutning och sommarkänslor som den salmen. Så när du swishar din gåva eller sätter in din gåva på vårt bankgiro, då får du också njuta till fredagskören. Stort tack för din gåva. Ibland när saker som man har köpt hänger upp sig och man måste försöka starta om dem eller felsöka dem, så brukar jag leta fram instruktionsboken. Jag tillhör mig som struntar i instruktionsboken, jag bara försöker köra. Men när jag har liksom nått vägs ände, då tänker jag att jag får gå tillbaka och titta på tillverkarens instruktioner.
För mig är första Moseboks första kapitel tillverkarens instruktioner. Det är någon sorts Guds grundtanke med livet. Det är fundamentet för hela den bibliska berättelsen. Och jag brukar gärna återvända till de där första kapitlerna. För med mig finns tanken att här är tillverkarens instruktioner. När någonting inte riktigt stämmer, när livet inte funkar. Om jag går tillbaka till de här ursprungliga berättelserna så finns det så många tankar om livet som Gud från början har tänkt det. Och därför vill jag idag ta med dig till första Moseboks andra kapitel. För med ska vi läsa från vers 7. Då formade Herren Gud människan av jord från marken och blåste in liv genom hennes näsborrar så att hon blev en levande varelse. Och Herren Gud planterade en trädgård österut i Eden och satte där människan som han hade format. Herren Gud lät alla slags träd växa upp ur marken, sådana som var ljuvliga att se på och goda att äta av. Mitt i trädgården stod livets träd och trädet som ger kunskap om gott och ont. En flod rinner upp i Eden och bevattnar trädgården. Sen delar den sig i fyra armar. Den första heter Fison, den flyter kring Havila, ett land där det finns guld. Guldet i det landet är fint och där finns också bedyljumharts och onyxsten. Den andra floden heter Gihon och den flyter kring Kush. Den tredje floden heter Tigris, den rinner öster om Assyrien. Den fjärde floden är Eufrat. Herren Gud tog människan och satte henne i Edens trädgård att bruka och vårda den. Herren Gud gav detta bud: du får äta av alla träd i trädgården, utom av trädet som ger kunskap om gott och ont. Den dag du äter av det trädet ska du dö. Herren Gud sa: det är inte bra att mannen är ensam. Jag ska ge honom någon som kan vara honom till hjälp. Så formade Herren Gud av jord alla markens djur och alla himlens fåglar och förde fram dem till mannen för att se vad han skulle kalla dem. Varje levande varelse fick det namn som mannen gav dem. Mannen gav namn åt alla boskap, alla himlens fåglar och alla vilda djur. Men han fann inte någon som kunde vara honom till hjälp. Då försänkte Herren Gud mannen i dvala. Och när han sov tog Gud ett av hans revben och fyllde igen hålet med kött. Av revbenet som han hade tagit från mannen byggde Herren Gud en kvinna och förde fram henne till mannen. Då sa mannen: den här gången är det ben av mina ben, kött av mitt kött. Kvinna ska hon heta, av man är hon tagen. Det är därför en man lämnar sin far och sin mor för att leva med sin hustru. Och de blir ett. Den här texten är ju ganska förbryllande. Åtminstone tycker jag det när jag läser den. Den är så märklig. Rätt vad det är så står det om några floder. Två av dem kan vi identifiera. Står om ett land som heter Kush. Det står om ett land där det finns guld och det guldet är fint. Och sen står det om en trädgård som man nästan kan placera in rent geografiskt. Den ligger öster ut någonstans vid Eufrat och Tigris. Hur ska man förstå den här berättelsen? Låt mig säga igen. Jag läser den här berättelsen som tillverkarens instruktion. Skaparens grundtanke. Och det jag egentligen vill säga idag, det är tre saker om vad det faktiskt betyder att vara människa. Och de tre sakerna, det är att du för det första är skapad att stå i relation till Gud. För det andra är du skapad att vara en kreativ, konstruktiv, upptäckande människa. Och det tredje är att du är skapad att vara social i relation till andra. Det är så jag uppfattar att skaparen har tänkt att vårt liv ska gestaltas. Och de här tre delarna, att stå i relation till Gud, att på något sätt få tag i den kreativa sidan i sitt liv, att upptäcka någonting nytt och att ha sociala relationer. De här tre behöver finnas i balans till varandra.
Och när vi mår dåligt, när livet liksom inte funkar, så har jag som pastor alltid försökt felsöka på de här områdena. Är det någonting i ditt skapande, det här kreativa som Gud har lagt ner i dig som inte kommer loss? Är det något i relation till Gud? Tror du att du är Gud i ditt eget universum? Det är i det långa loppet väldigt ohälsosamt. Eller är det det sociala samspelet som inte funkar? Jag vill bara kommentera de här tre sidorna av vad det innebär att vara människa. Det första, du är skapad att stå i relation till Gud. Och när jag läser den här berättelsen så är det ju två saker jag ser otroligt tydligt. För det första, att stå i relation till Gud betyder att världen är ingen byggsats som du ska få ihop efter bästa förmåga. Världen är en gåva skapad av Gud för din skull. Att stå i relation till Gud innebär att jag inte behöver forma mitt eget öde. Att mitt liv inte är någonting jag själv från början till slut ska skruva ihop. Det är någonting jag tar emot som en gåva ifrån Gud. Och det finns två ord som jag alltid har med mig när jag ser mitt liv i det här ljuset. Det ena är förtröstan och det andra är tacksamhet. För i den här berättelsen säger med all önskvärd tydlighet är att Gud är i grunden god och han skapar någonting som är människovänligt och som tilltalar mina sinnen och som utmanar all min kreativa förmåga och som på något sätt maximerar det jag har lagt ner i mig. Men jag behöver inte forma mitt eget öde, jag tar emot det som en gåva ifrån Gud. Det andra jag tänker när jag läser den här berättelsen, det är att mitt värde kommer inte från vad jag gör utan från vem jag är. Om jag är skapad av Gud, då består mitt värde inte i det jag själv åstadkommer, utan i grund och botten är ditt värde givet av Gud. Du är skapad till hans avbild. Vi brukar ju ibland formulera det så att du är värdefull inte för det du gör utan för det du är. Men vi lever ju i en tid som har på något sätt präglats av några olika ideologier. Kanske är det mest kapitalismen, möjligen liberalismen och historiskt sett också kommunismen. Alla de här tre ismerna, de har ju det gemensamt att människan är herre i sitt eget universum. Vi är det centrum som allt kretsar kring. Vi formar vår egen historia från början till slut. Vi bygger vårt eget samhälle. Och värdet jag har, det kommer ju djupast sett i det jag gör. Bara tänk tanken hur det ser ut med statyer och minnesmärken över människor som vi i vårt samhälle uppmärksammar. Det handlar ju om Nobelpristagare, upptäcktsresande eller uppfinnare som har gjort stora insatser för mänskligheten. Men trots att vi ju är ett humanistiskt samhälle med en lång historia av både socialism och liberalism, så finns det ingenstans i Stockholm, och jag tror ingen annanstans i Sverige, ingenstans finns det någon staty över Berit, 73 år, som har bott på nedre plan i Akalla, varit undersköterska och fostrat två barn. Hur kommer sig det? Ja, hon har ju inte gjort någonting för mänskligheten. Alltså vårt sätt att värdera människor handlar i vår kultur om vad vi gör. Det är de som har gjort insatser vi uppmärksammar. Men du, när du läser skaparens instruktioner så kommer människans värde inte ur det du gör utan ur den du är. Du är skapad till Guds avbild. Det ger dig ett värde oavsett vad du lyckas åstadkomma i livet. Alltså, du behöver inte forma ditt eget öde. Livet är en gåva du tar emot. Ditt eget värde består inte i det du gör utan i den du är. Och när Bibeln talar om människan som Guds avbild så är det egentligen inget nytt språkbruk. För det fanns i den omkringliggande världen. Men tillämpningen i Bibeln är helt ny. I kulturerna runt omkring Gamla testamentets värld så var det kungen som var Guds avbild. För om man är Guds avbild, då har man en sorts legitimitet, en värdighet och en resning i sig själv. Men det Gamla testamentet berättar, det hela den bibliska historien säger, det är att Guds avbild är inte några få utvalda, utan varje levande människa
har den värdigheten inbyggd i sig. Du är någonting för den du är, inte för det du gör. Alltså att stå i relation till Gud innebär att jag inte behöver uppfinna mitt eget liv. Det är en gåva jag tar emot. Och det betyder att det värde jag har kommer inte ur det jag gör, utan ur den jag är. Och därför vill jag säga till dig, du som sitter och funderar på vad du har gjort av ditt liv, om det har blivit någonting. Eller du som tänker, det är ingen mening med att jag överhuvudtaget existerar. Svar, det är det visst. Gud har skapat dig till att vara sin avbild. Det är ett människovärde som ligger i att du bara finns. Du har en höghet, ett gudomligt ursprung, en gudomlig mening och ett gudomligt mål. Det skapar en sorts grundläggande respekt för varenda människa oavsett vad man åstadkommer. Att stå i relation till Gud är det första den här berättelsen säger att varje människa behöver göra. Det andra den här berättelsen säger, det är ju att du är skapad att upptäcka, att utforska och att njuta av världen. Det första som står i kapitel 2 är att Gud planterar en trädgård och den är full av träd som är sköna att se på och goda att äta av. Strax innan jul så hade vi Edvard Blom, han mathistorikern i Philadelphia, och han intervjuades av min kollega Erik Andersson. Och i ett sammanhang där så refererar Edvard Blom till en person som har någon sorts upplevelse av att dö och sen ställas inför Gud. Men när den här personen kommer inför Gud, säger Edvard Blom, då har Gud bara en fråga till den här personen. Och det är en helt otippad fråga. Frågan är, njöt du av min skapelse? Uppskattade du min skapelse? Det är helt uppenbart att Gud planterar trädgården, skapar hela den här världen för att locka fram våra sinnen, våran möjlighet att njuta av någonting, att bli betagen av någonting, att uppleva någonting. Det har Gud lagt ner i dig. Det är alltså frukter som är träd som är sköna att se på, frukter som är goda att äta av. Vi lever ju i en tid när allt ska vara nyttigt och praktiskt. Men det Bibeln säger är att nej, det är vackert och det är gott. Så har Gud skapat det. Sen kommer ju den där märkliga beskrivningen om länderna runt omkring. Om något land där det finns guld och bedyljumharts. När man läser det här så funderar man på varför beskrivs det här? Och guldet i det landet var väldigt fint. Ja, men det är helt uppenbart att den där trädgården där Adam och Eva får börja sina liv, det är inte tänkt som någon sorts inhägnad där de ska leva resten av sina liv. Det är helt uppenbart i den här berättelsen att Gud har skapat världen för att människan ska upptäcka den. När jag läser om den här första människan så tänker jag ju på många av de unga vuxna som jag pratar med som står liksom på tröskeln till livet. Och jag inser att det är ytterst få idag i alla fall vars dröm är att stå vid ett löpande band eller att varje dag genomföra exakt samma monotona uppgifter. Det de flesta unga vuxna säger är att nej, men jag vill upptäcka nya saker. Jag vill göra skillnad. Jag vill vara kreativ och skapande. Låt mig säga direkt. Det är precis vad Bibeln säger att du är skapad till. Gud har gett dig sinnen att uppskatta och njuta av världen. Gud har skapat en hel värld som du ska upptäcka. Och så står det om Adam att han får ge namn till alla djuren. Det där är ju en märklig berättelse. Men när man läser hela skapelseberättelsen så inser man att det är ju Gud som i skapelsens början namnger alla olika saker. Men så kommer den där dagen då Gud liksom träder tillbaka och puttar fram Adam. Och så säger han till Adam, nu är du min ställföreträdare. Du får ta den uppgift som är min och ge namn åt alla djur. Det vill säga människan har av Gud fått en kreativ, konstnärlig, upptäcktsresande, skapande gåva. Det är vad du är skapad till. När jag läser det här så tänker jag att vi står inför en sommar. Jag skulle bara vilja säga dig, tro på Gud och njut av livet. Det är det Gud har skapat, allt detta för din skull. Det tredje jag bara vill peka på det är att människan är skapad social. Gud säger det är inte bra att Adam är ensam. Och så skapar han Eva. Och så
Jag kommer lite längre fram i sommar att tala om relationen mellan Adam och Eva eller mellan man och kvinna. Men låt mig bara vidga den där tanken och säga att det där tror jag gäller alla människor. Ingen av oss mår bra ensam. Oavsett om man hittar en livskamrat att leva med, så är vi i grunden alla skapade som sociala varelser. Och när Gud för fram Eva till Adam så säger han: "Åh, kött av mitt kött, ben av mitt ben." Det vill säga, han säger vi är samma, vi är lika, vi är varandras jämbördiga. Han säger inte att nu är jag som bestämmer och du som lyder. Han säger inte heller att nu är du chef och jag har ingen frihet längre. Utan det han säger är att vi är helt jämställda partners. Vi hör ihop. I den där berättelsen så läser jag in en otroligt viktig beståndsdel för oss människor. Vi behöver alla hitta sociala relationer där vi är jämlika. Kött av mitt kött, ben av mitt ben. Jag står inte över dig, jag är inte din konkurrent. Vi tävlar inte mot varandra. Det kan vara roligt att göra som goda vänner också. Men i grunden så är vi på samma plan och vi står sida vid sida. Och det är ett partnerskap där vi faktiskt har ett enormt utbyte av varandra. Gud säger det inte bra för människan att vara ensam. När man forskar på folkhälsa så brukar man ibland konstatera att rökning är otroligt skadligt, det vet vi. Men att vara en ensamstående man, det är nästan lika hälsofarligt som att vara kedjerökare. Varför det? Nej, men vi är skapade för sociala relationer. Och så vet ju både du och jag att det är också det mest komplicerade vi har. Men du behöver en människa som du inte konkurrerar med. Som du känner, vi är ett och samma. Jag kan luta mig mot dig, jag kan lita på dig. Du kan luta dig mot mig, du kan lita på mig. Att hitta de relationerna, vare sig det är med andra män eller andra kvinnor, det är en nyckel för att vi ska må bra. Står jag att Gud för fram alla djuren och Adam namnger dem. Det är hans gudomliga uppdrag att på något sätt ha nästan en gudomligt skapande uppgift. Men samtidigt kan jag nästan läsa in i det där att ja, ett husdjur är ju fint att ha. Men det räcker inte. Och nu tillhör jag dem som, vi har ju två hundar hemma, jag älskar hundar. Men jag inser i den tid vi lever nu då allt fler väljer bort en medmänsklig relation och hellre väljer ett husdjur, att det räcker inte. Du är skapad för att ha en annan människa. Kött av mitt kött, ben av mitt ben. Vid din sida, i din närhet, som du kan luta dig mot, lita på. Och som kan luta sig mot dig och lita på dig. De här tre sidorna. Att faktiskt stå i relation till Gud. Att se att jag har en kreativ, skapande, gudomlig gåva. Jag är skapad, upptäcktsresande, skapare. Jag har någonting som behöver förlösas i mig. Och jag behöver sociala, goda, jämställda sociala relationer. Kring de här tre områdena kretsar våra liv. Och du som nu sitter hemma och lyssnar och tänker, jag mår inte riktigt bra. Kanske är det någonstans på de här tre områdena du behöver fundera på om du ska hitta balansen. Om du sitter hemma och tänker, jag har ett värdelöst jobb, det är tråkigt och monotont. Ja, men det finns andra områden i livet där du kanske kan få kliva in och vara skapare. Att vara med och upptäcka någonting, vara med och utvidga någon sorts territorium. Jobba med unga människor, jobba med människor som behöver ditt stöd. Lär dig spela gitarr, lär dig ett nytt språk. Våga ta dina kreativa gåvor i anspråk. Gud har lagt ner det i dig. Eller också är det den andliga frågan. Vi lever i ett universum idag, eller i en värld idag, där vi själva är centrum i universum. Det är i grunden djupt ohälsosamt. Initialt känns det lockande. Jag bestämmer allting själv. Långsiktigt katastrofalt. Livet är inget pussel jag själv måste lägga. Det är en gåva jag tar emot. Förtröstan är min grundhållning. Jag vet inte allt, kan inte allt, men jag litar på att en god Gud håller mig i sina händer. Eller också är det en social relation du behöver satsa på. På något sätt våga utlämna dig själv till en annan. Och ta emot andra människor som söker ditt förtroende. De här tre områdena är vi människor skapade till. Och ett helt liv behöver finnas där. Så vill jag avsluta med att säga att hela den kristna tron bygger på bekännelsen av att Jesus är Herre. Det vill säga att han på något sätt är centrum i vårt liv. Jag tror att utifrån den utgångspunkten så kan du både njuta av livet, forma god vänskap och leva i någon sorts harmoni tillsammans med Gud. Så om du inte har gjort det än, den här dagen,
öppna ditt hjärta och ta emot Jesus Kristus. Han är den gode guden som vill ge dig ett liv fyllt av både innehåll, relationer och mening. Låt oss be. Herre Jesus Kristus, jag tackar dig att du har skapat oss så fantastiskt. Och nu ber jag dig för den som den här dagen skulle behöva bara bekänna sig till dig. Livet är inget pussel jag själv ska få ihop. Det är en gåva jag får ta emot. Mitt värde kommer inte ur vad jag gör utan ur vem jag är. Hjälp någon att den här dagen bara få in det i sitt hjärta. Och så ser du den som sitter hemma där livet liksom har frusit. Jag har blivit kvar instängd i trädgården. Det som jag trodde var en lycka, det har blivit ett fängelse. Du har skapat oss att vara upptäcksresande. Att se nya världar, att våga nya saker. Att ha någon sorts gudomligt skapande mandat. Jag ber dig, lös det hos den som har frusit. Och så vet du den som sitter med den plågsamma upplevelsen att vara ensam. Och du säger, det är inte bra att människan är ensam. Nu ber jag dig att den här sommaren ska bli en sommar då flera ska våga det där steget att utlämna sig till någon annan och upptäcka att det höll. Och också kunna ta emot när någon annan lämnar sig åt oss och visa att det håller. Tack för att du har skapat oss så fantastiskt. Amen. Det är för dig vi sjunger. Det är för dig vi sjunger, du är vår sång. Det är dig vi beundrar, du är vår kung. Hör våra andetag, alla hjärtats slag. Det är för dig. Jesus är namnet högt över andra namn. Jesus den enda som har en frälsar fan. Hör våra andetag, alla hjärtats slag. Det är för dig. Ingen som du, du har ingen like. Låt mig se dig och förundras. Visa vem du är och fyll mig med ditt hjärta. Led mig vidare att älska. Vi sjunger, du är vår sång. Det är det vi beundrar, du är vår kung. Hör våra andetag, alla hjärtats slag. Vi är för dig. För dig Jesus. Jesus är namn högt över andra namn. Jesus den enda som har en frälsad fan. Hör våra andetag, alla hjärtats slag. Det är för dig. Det är för dig Jesus. Helig, det finns ingen som du. Har ingen like. Låt mig se dig och förundras. Visa vem du är och fyll.
ditt hjärta, led mig vidare att älska andra. En frälsarfamn. I början av gudstjänsten så pratade jag om Guds kärlek som bemöter människor oavsett bakgrund, oavsett kultur, oavsett erfarenheter man har haft. Det är en gränslös kärlek som går över alla gränser. Och vi vill aldrig avsluta en gudstjänst utan att erbjuda dig som ännu inte har tagit emot den kärleken, ännu inte har haft ett möte med Jesus, att få göra det. Oavsett var du befinner dig bakom skärmen så kan du just nu faktiskt få säga ja till Jesus. Och är det så att du vill göra det så kan du bara be den här korta bönen. Jesus, jag bjuder in dig just nu i mitt liv. Och jag vill se vad din vägledning innebär i mitt liv. Amen. Jag vill bara säga ett stort grattis till dig som har i så fall tagit det här beslutet idag. Och så vill jag bara ge en rekommendation om att komma till vår hemsida som heter Ja till Jesus. Där får du lite tips om vad som det här med kristen tro innebär. Där finns också våra kontaktuppgifter där du kan ringa och boka ett samtal med oss. Så stort grattis till dig som just nu har tagit emot Jesus. Vi fortsätter att sjunga en liten bit, oavsett om du tog emot Jesus nu för första gången, om du sitter där hemma eller om du har gjort det för länge sedan, så kan vi få sjunga den här, de här textfraserna som ja, men en överlämning till Jesus. Vi får lämna oss själva till honom. Jag vill bygga mitt liv på din kärlek, för den spikar aldrig. Jag lägger all min tillit till att du står helt och jag vill bygga. Jag vill bygga mitt liv på din kärlek, för den viker aldrig. Jag lägger all min tillit till dig, att du står helt och jag vill bygga. Jag vill bygga mitt liv på din kärlek, för den viker aldrig. Jag lägger all min tillit till att du står helt och rolig. Helig, det finns ingen som du. Du har ingen like. Låt mig se dig och förundras. Visa vem du är och fyll mig med ditt hjärta. Led mig vidare att älska. Helig, helig, det finns ingen som du. Du har ingen like. Låt mig se dig och förundras. Visa vem du är och fyll mig med ditt hjärta. Led mig vidare att älska andra. De flesta söndagar så firar jag ju gudstjänst här i Philadelphia-kyrkan. Men jag har firat gudstjänst på många platser runt om i världen. Jag har firat gudstjänst i stora megakyrkor i USA med allt är lyxigt. Och jag har firat gudstjänst i ett flyktingläger i Kenya med somaliska flyktingar under ett hett plåttak. Jag har firat gudstjänst i Asien i en underjordisk kyrka som samlades i typ en källarlokal och där man inte vågade tända ljuset för att bli avslöjade. Jag har firat gudstjänst i så många olika miljöer. Men det som är gemensamt i nästan alla gudstjänster jag har varit i, det är att man avslutar gudstjänsten på precis samma sätt. Och på samma sätt ska vi avsluta den här gudstjänsten, nämligen genom att läsa välsignelsen.
Den välsignelsen som har idén att Gud vänder sitt ansikte till alla människor. Oavsett om du är amerikan eller somalisk flykting eller till en underjordisk kyrka i Asien. För Gud är varje människa lika värdefull. För Gud är varje människa så värd att älska att han var beredd att ge sitt eget liv. Och därför så vänder han sitt ansikte till och ger sin frid till varje människa. Vem du än är, vad du än har gjort, vilken bakgrund du än har. Så ta emot Herrens välsignelse. Öppna ditt hjärta nu. Herren välsigne dig och bevara dig. Herren, han låter sitt ansikte lysa över dig och vara dig nådig. Och Herren Gud själv, han vänder sitt ansikte till dig, vem du än är, var du än befinner dig, och ger dig av sin frid. I Faderns, i Sonens och i den helige Andens namn. Amen. Stort tack för att du har varit med och tittat på den här gudstjänsten. Tack ni som har lett lovsången. Tack Niklas som har predikat. Alla tekniker som har varit med och fixat. Stanna gärna kvar och häng in i det digitala kyrkkaffet. Och så ses vi nästa söndag till gudstjänst igen. Här på Philadelphia Online 11:00. Tack för denna söndag.